tänkte vi titta lite grann på det här med algebra, polynom och att multiplicera in i parenteser. Vi tar några exempel här för det blir lättast att illustrera dem. Vi tar den här till exempel 2 och så parentes 1 minus x. Här multiplicerar man helt enkelt in 2an i varje term här med 1an och med x:et där. Så vi får alltså 2 gånger 1 minus 2 gånger x. Och det där blir givetvis 2 minus 2x på det här sättet. Vi tar ett exempel till. Om vi tar x och så tar vi 1 minus x. Multiplicerar vi in här x gånger 1. Det blir x. Och x gånger minus x. Det blir minus, eftersom det är minus där framför. X gånger x, det blir x i kvadrat på det sättet. Om vi går vidare med ett annat exempel. 2x, 1 minus 3x på det här sättet. Multiplicerar vi in 2x med 1 där, det blir 2x. Så multiplicerar vi 2x med minus 3x, då tar man 2 gånger 3, tänker man först. Så är ett minustecken där. Så är det minus 6 och x gånger x, det blir ju x i kvadrat på det här sättet. Och det spelar ingen roll egentligen hur många termer man har inuti parentesen. Här har vi haft 2 hela tiden. Men man kan givetvis ha hur många som helst. Här till exempel har vi 3. Så det blir x gånger 1. Det blir x. X gånger minus x. Det är minus x i kvadrat. Och x gånger minus x upp till 4. Det blir minus x upp till 5. På det här sättet. Ja, så det var några exempel hur man multiplicerar in i parenteser. Sen då i matteböckerna så brukar det stå lite olika saker vad man ska göra med det här. Ibland står det så här, förenkla. Och det betyder att man ska inte lösa ut vad x är för någonting. Utan man bara ska förenkla helt enkelt uttrycket. Eller förenkla uttrycket kan det stå på det sättet. Om vi då tar ett exempel på x kvadrat plus x. Och så x plus y på det sättet. Då har vi x i kvadrat där, det gör vi ingenting av. Så tar vi x, x gånger x, vad blir det? Jo, det blir x i kvadrat. Och x gånger plus y, det blir plus x y. Man tittar här lite grann så ser man att vi har två stycken x i kvadrat och sen har vi ett x y. Så de här två, de är ju lika så att säga, det är x i kvadrat. Man har samma exponent här. Här har vi egentligen x upp till 1, plus att vi har ett y upp till 1. Så de har ju inte samma exponent. Dessutom är det x gånger y. Men här har vi x och det är samma exponent. Då kan vi slå ihop de här. Så 1x i kvadrat plus 1x i kvadrat. Givetvis 2 stycken x i kvadrat. Plus det där som blir kvar. Xy. Så det är ett förenklat uttryck. Om vi tar ett lite mer komplicerat då. Så kanske det står så här 3 plus x i parentes. Och 3 minus x i kvadrat i parentes. På det här sättet då, om man ska förenkla det här så tar man 3an gånger 3an sådär, det blir 9. Och 3an gånger minus, så vi har ett minustecken där, x i kvadrat, så det blir minus 3x i kvadrat. Och sen tar man x gånger 3 där så det blir plus, eftersom det är plus där, 3x. Och sen blir det x gånger minus x i kvadrat, så det blir minus x upphöjt till 3, eftersom plus ett plus tal gånger ett negativt tal här blir ju minus. Och på det här sättet.